Hallå hörni, välkomna! Kul att se att det är så många som är med. Vi har ju ett väldigt, väldigt spännande webbinar framför oss nu. Vi ska ju prata en hel del om varumärke och kommunikation. Framförallt hur golftränaren kan nyttja sina sociala kanaler för att bygga sitt varumärke. Vi är ju en golffitnessplattform, men vi tycker det är alltid lika roligt att ha spännande teman och spännande föreläsare och olika typer av tränare som kan med och dela sina erfarenheter. Hörni, det här med webinars är ju som är speciellt nytt. Men för er som är kanske lite nya till detta, så är det som så att ni kan ju då se och höra oss, men vi kan inte se och höra er. Så ni får jättegärna använda chatten, Q&A eller den här lilla frågeknappen längst ner till höger för att ställa frågor om ni har funderingar, eller det kan vara någonting om temat eller om Kinexit eller vad det nu kan vara. Det här med sociala medier, när vi nu ändå pratar om det, så får ni jättegärna dela och lägga upp bilder om ni vill. Och ni får gärna tagga oss. Det vore ju väldigt, väldigt kul. Vi har ju som sagt äran att jobba med otroligt mycket duktiga tränare. Och här är verkligen inget undantag. Och framförallt när vi pratar just det här temat varumärke och kommunikation. William, varmt välkommen till denna webbinar. Tackar. William, jag tror många känner dig och de som följer dig, följer dig på många olika sätt, för du syns ju lite överallt, vilket är väldigt spännande. Men de som inte känner dig, du kan väl kanske ge en liten bakgrund om dig själv? Yes, ja, jättekul att vara här och mitt namn är som sagt var William Ege. Jag jobbar i Norrköping på Ingelsta Golf Academy som det kallas, eller Ingelsta Golfklubb. Är 28 år, gammal eller ung, får man avgöra. Har ju en karriär som golfspelare sedan ett antal år tillbaka. Och sedan 2015 gick jag min TAU och var examinerad 2019 på min HTU. Och sedan dess så har jag kört spåret med som tränare och tycker det är skitkul med både sociala medier med start, utbildning och annat då. Så att, det var lite kort om mig helt enkelt. Brinner verkligen för utveckling av golfspelare och försöker hela tiden lära mig nya saker för att kunna göra golfspelare bättre. Det är väl liksom en ganska kort förklaring av vem jag är. Ja, det märks kan jag säga. Det syns på alla olika delar. Så det är jättekul att ha dig med och det ska bli väldigt kul att höra mer om dina erfarenheter inom temat och så vidare. Henrik, min vän, återigen, du har ju varit en sidekick och en tränare som varit nära kopplad till Kinexit. Det är väldigt, väldigt kul och väldigt glad att ha med dig. Det kanske finns någon med här som inte känner till dig lika väl som jag gör. Så att du får jättegärna berätta lite om dig själv också. Ja, nej, men hej allihop. Alltid lika kul att vara med och köra de här webinarsen och alltid kul att köra med kollegor och liksom lära oss mer hela tiden. Jag lär mig sjukt mycket på de här webinarerna varje gång. Henrik Svärd, jag jobbar som tränare på Karlskrona Golfklubb. Har varit aktiv där i snart 13 år. Gick tränarutbildningen 2014 och har sedan dess jobbat med en hel del andra grejer som tränarutbildningen, Swedish Golf Team och nu även lite grann som konsult för Kinexit. Kul hörni, roligt att ni båda är med. Och jag ska försöka då steppa upp och presentera mig själv också för er som inte känner mig. Jag heter Chris Månsson, grund och botten golf fitness professional, varit det i otroligt många år. Haft möjlighet att jobba med olika typer av spelare, alla olika nivåer. Har också varit med och tagit fram och grundat bolaget Kinexit. För er som inte känner till vad vi gör då, så är vi väldigt, väldigt passionerade inom området det holistiska tänket när det gäller golfutveckling. Framförallt hur vi kan väva ihop det på ett smidigt sätt för golftränare, akademier och klubbar. Vi har ju idag jobbat med hundratals golftränare och det är verkligen tydligt att det är väldigt många fler som går mot det här tänket. Vi ser ju egentligen den här tydligheten när vi pratar den fysiska utvecklingen, att det finns två olika skolor på det här. Ena kanske ser detta med gym och svett och vikter och så vidare som är väldigt spännande och väldigt intressant del. Vissa kanske känner lite att det är lite läskigt.
Och vi vet att vi har en väldigt stor målgrupp där ute som kan då, liksom skulle må så mycket bättre av att bli lite rörligare, bli lite smidigare och framförallt bli lite starkare. Och då har vi egentligen verkligen sett att med enkla digitala verktyg, med bra utövningar, med bra liksom innehåll, så kan vi se att med så lite som 15 minuter tre gånger i veckan kan man ha jättestor påverkan på golfspel. Framförallt att vi kan se ökad slaglängd med förbättrad rörlighet och range of motion. Vi kan se bättre intäkter för tränaren genom att man adderar mer verktyg i verktygslådan. Och framförallt en förlängd golfkarriär. Det är ju svårt att undvika totalt att klubbar tappar medlemmar. Men vi vill ju inte tappa dem på grund av onödiga skador. Så därav har ju vi tagit fram Kinexit. Vi har ju en golffitnessplattform för akademier, för tränare, för klubbar. Och helt enkelt gör det väldigt mycket enklare att väva in den fysiska komponenten. Med screenings, med mätverktyg. Och sätt där spelare kan få tillgång då till då program som de kan utvecklas med. Idag har vi äran att jobba med väldigt många olika typer av organisationer, olika PGAs, olika typer av delar som jobbar och är associerade med golf och utveckling. Så att det är lite grunden till Kinexit, och framförallt när vi gör våra webinars är det ju ett sätt där vi vill helt enkelt inspirera, bjuda in olika typer av tränare och prata utveckling på alla olika plan. Och just det här planet som vi ska prata om idag, det är egentligen utveckling kring sociala medier och kommunikation. En extremt viktig del, ska jag säga, i hur vi kan driva detta framåt, hur vi kan få ut vårt budskap. Dagens innehåll, då kommer vi prata om en hel del olika saker. Varje gång så tar vi in en ny tränare eller en ny inspiratör som ska berätta lite om sina erfarenheter och någon som kanske har kommit lite längre i de olika delarna. Vi kommer prata såklart om William på alla olika sätt. Lite hur han har byggt upp sitt varumärke. Vad finns det för strategier som man kan ta för att nå ut till sin målgrupp? Eller det här med tiden. Det brukar alltid vara en sån här återkommande faktor. Alla vi är ju upptagna. Men hur kan vi skapa tid? Tar man sånt som William. Han postar ju väldigt, väldigt mycket. Är det så att han har oändligt med tid? Eller har han lagt till en liten extra timme på dygnet som vi inte känner till? En annan del är egentligen det här med, jag är redan fullbokad, behöver jag verkligen lägga ner tid på det här? Och sen till slut den sista eviga frågan, det här med, ska vi rekrytera nya intressenter, nya medlemmar, nya kunder, eller ska vi fokusera på att behålla de befintliga? För det är lite grann hur man bygger upp sin strategi här. En fullspäckad schema, jag tänker att vi hoppar in direkt med att ställa frågan just när det gäller utvecklingen. Hör William, vi börjar här direkt och bara ställer frågan. Jag menar, jag har följt dig länge. Vi har jobbat tillsammans länge och är verkligen imponerad av det du har byggt upp utifrån din varumärkesprofil. Liksom, berätta lite om resan. Ja, men det är ju inte så att jag som sagt har något facit här. Men vi har ju jobbat med vårt varumärke under lång tid. Och det är aldrig något fel att... Man kan aldrig göra fel med det här, utan det är bara liksom mata på och tänka om man råkar göra någonting som man tycker inte tar fast eller fäster sig. Utan allting började egentligen med att när jag skulle börja spela mer proffsgolf och så i Sverige, så tänkte jag, men nu ska jag ju kanske då få ihop lite sponsorer och sådär, och då kanske man behöver ha en logga och en liten hemsida. Så allting började egentligen med min egna golfkarriär, och då skapade jag den loggan som just nu är, eller som nu och kommer att bli grön, som jag har på kepan. Den var svart och grå, det var någon golfboll i mitten och den såg lite rörigare ut och det stod William och G under den och sådär. Där började jag, byggde en hemsida, postade mer eller mindre varje dag att hur jag, vad jag tränade på och vilka tävlingar som kommer och framöver och sådär då. Och fick mycket sponsorer och så här, så jag satt loggan på bilen. Så att det var mycket att jag började bygga min logga och varumärke där. Sen började jag posta mycket på Instagram och Facebook om mina inlägg på då min lilla blogg jag hade. Sen så började jag som tränare och det kom in mer delar. Och till slut så tog vi över shop och träning och vi döpte det till VM Golf. Då. Och där kom även... lillebrorsan Wesley in i bilden, och då var det kanske tufft att heta William G på det när det finns även en Wesley med. Men båda har ju W och
ett M i efternamnet, så då tyckte vi att ja, men VM-loggan blir kanon här. Nu bara döper vi om det till golf istället. Eller golfshop till en början. Så att vi började den vägen och sen så var det bara att fortsätta. Det var ju liksom daglig mat med att skriva saker och posta och lägga upp bilder. Så att vi försökte bara fortsätta att kommunicera ut vad vi gjorde för de som följde oss. Och det känns som att det ökade successivt. Desto när man fortsätter posta så kommer in lite fler folk som vill titta och följa en. Och sen jobbar vi mycket med att se till att interagera med de som redan följer mig på mina medier. Göra stories och de delarna så att man hela tiden att de hela tiden ser att det händer lite grejer ifrån vår verksamhet. Så att där var det egentligen att det började med en hemsida och en liten kärlek till att skriva liksom varje dag ett inlägg och få upp en rutin. På kvällen satt jag och skrev ett litet inlägg när jag var klar med dagen vad jag hade tränat på. Och då fick man ju upp en liten posta och skriva och sen posta rutin då. Och om man tar er båda i det här fallet, varför har det här, någonstans har det ju det här ämnet lagts på bordet. Det har liksom blivit, jag vet att det har funnits, men vi vet att det har funnits föreläsare nu som har varit med på Teaching Summiten. Vi vet att det liksom, varför har det här ämnet liksom blivit, har fått lite mer luft under vingarna? Varför har det fått lite mer energi? Varför ska vi prioritera det för om man säger det? Nej, men det måste ju, jag tänker att det enkla svaret är väl att det är lite, för vissa tränare kan det vara lite tuffare tider, få lektionsboken fylld och sådär nu, så då gäller det att man syns och får fler bokningar, får in sina custom fittings, golflektioner, kurser fyllda, och om man känner att man inte får tillräckligt mycket fyllt så kanske man måste synas mer, och då är det ju sociala medier är ju en av de stora nycklarna att synas där så att fler golfare hittar den. Det känns som enkla svaret. Henrik, någonting som du vill addera där? Nej, men jag tror att vi behöver komma ifrån lite grann det här med att så som vi gjorde för det. Och det är inte så många år sedan det räckte med att sätta upp en lapp på anslagstavlan på klubben att det skulle vara kurs. Men det funkar ju inte så längre, och det funkar ju liksom, det är ju, vi vet ju med oss när vi gör våra mätningar på klubbarna att folk är ju knappt inne i klubbhuset om de inte måste. Så att vi träffar ju inte spelarna eller de potentiella kunderna på samma sätt i den här lilla familjebubblan längre, utan de hittar oss med telefonen när de sitter i soffan hemma eller så här. Så att det är ju liksom egentligen den nya anslagstavlan bara. Om man kan se det så, så tror jag att man kommer få ganska mycket liksom lättare att acceptera det. Om man då ser utifrån, om man skulle kartlägga nu majoriteten här vi pratar, finns det utvecklingspotential? Ska vi känna att det finns rätt många i kåren som skulle kunna utveckla detta och bli bättre på? Eller vad skulle ni känna i nivån? Kan vi alla liksom bli lite bättre på det här kanske? Definitivt tror jag. Jag tror att allihopa, jag känner ju själv att jag kan bli bättre, så att och på något sätt så fick jag äran att komma och prata om det här ämnet, och jag tror att alla kan i alla fall göra någonting. Sen är ju klart tiden är en faktor också då, som många tänker, men jag tror definitivt att vi kan göra mer. Vi kan nog beskriva egentligen vad vi gör lite utförligare istället för att skriva att imorgon är lektion klockan 9:00 kom. Så kanske man kan beskriva lite mer vad det är som kommer hända på det tillfället. Oavsett om det är ett event med ett klubbmärke, eller om det är en kurs, eller om det är bara att man vill berätta om sina nya lektionspaket. Så att jag tror att vi alla kan lära oss där. Och desto mer man gör de här olika delarna, så mer lär man sig om hur man ska skriva och vad som funkar och hur det liksom får effekt då. Och där kommer lite även till den andra, som jag hör den liksom ofta, till exempel då, att amen, jag är redan fullbokad, eller jag har väldigt fullt, jag är väldigt upptagen, jag har full rullans liksom. Man är lite, kanske blivit lite bekväm liksom i situationen. Och man kanske inte är, just nu kanske vissa, det är en liten utmanande fas för vissa i det här läget, men man kanske har liksom fortfarande inte kommit dit än. Ska man fortfarande liksom prioritera det här
när allting är up and running? Vad känner jag? För den här har jag dagligen. Liksom att, jag behöver inte lägga ner tid på det här. Men vi kan alla komma överens om att det här är någonting som man borde liksom investera i. Och man borde liksom lägga ner lite mer tid. För ni två har ju liksom bra verksamheter. Det är full going. Men ändå så är ni ju relativt aktiva här. Jag menar, hur ofta hör ni den här kommentaren? Jo, men det är väl såklart man får den kommentaren. Jag som lägger ut stories mer eller mindre dagligen och sådär, hur man hinner med. Och det kommer vi lite till senare, hur svårt det är att hinna med de olika delarna. Men jag tror att är man fullbokad, det är väl kanon. Kommunicera ut det. En restaurang med en 50 meter lång kö, den får en ännu längre kö förmodligen. Bara för att det är populärt. Och om man är fullbokad, ja men kommunicera ut och berätta att din verksamhet är jättepopulär. Då finns det möjlighet att få, som sagt, ännu mer kunder. Sen så, hur många som har en fullbokad bok i x antal månader i sträck, det är nog inte allt för många. Såklart man kan ha vissa veckor som är intensiva, men vill man få en mer utspridd kalender med fler bokningar under hela året, så tror jag att definitivt använda de här månaderna när man har mycket och kommunicera, ta bilder och försöka och få lite material även till sociala medier de tillfällena eller de veckorna. Och det är precis som du säger där, Ville, att det är ju tillgång och efterfrågan. Så även om man är fullbokad så kanske man skulle vilja höja sina priser någon gång. Och är det så att man bara jobbar med samma fullbokade kalender med samma kunder, så blir det svårt att höja priserna, för de vet ju vad det har kostat innan och alltså så här. Så att man behöver ju mer, alltså man behöver ju höja efterfrågan helt enkelt om man ska kunna skapa den här restaurangkön som du säger, eller det ska bli lite mer möjligt för oss att kanske då höja priserna. För det är ju nästa steg. Om har vi fullbokat, så har vi ju satt liksom att jag kan inte jobba mer tid. Det är ju jättebra. Men om man då ändå vill kanske tjäna lite mer pengar, så kan man ju inte trolla fram en extra timme, men man kan ju höja priset lite grann, och då behöver man ju faktiskt lite mer efterfrågan så att man kan sätta lite press på både de befintliga och nya kunderna. Ja, absolut. Håll med dig. Vi pratar ju oftast inom golf fitnessvärlden, och så har vi identifierat vissa vanliga hinder som har kommit i, kanske man vet om att en spelare mår liksom utvecklas mer om man har en förutsättningar till att kunna få ut det vi vill golftekniskt. Det kan vara till exempel att man inte har, det har tagit för lång tid att göra en screening, eller det har varit lite administrativt bökigt, man vet inte hur man ska paketera det, och man har varit kanske lite otrygg. Och de här fyra delarna har vi vänt på och se till. Och samma sak är sociala medier och den här kommunikationsbiten, att vissa sådana här hinder som har varit i vägen, varför? Vi är alla överens om att det är bara att sätta igång och alla kan vinna av det här. Det finns ingenting att liksom, egentligen ingenting att förlora av att få ut sitt budskap och göra det jämna mellanrum. Men en sån här del som är, kan man säga, lite har varit ett hinder, det är ju tiden. Jag känner inte att jag har tid, kan man säga. William, vad är liksom din hemlighet? För att någonstans så är du ju aktiv. Det finns ju, du är duktig på att lägga upp stories, du tar wikis och så här. Är det någonting med tiden? Jag är ju tvåbarnsförälder liksom. Jag önskar kunna lägga till den här timmen på dygnet, eller lägga till en liten extra dag på veckan. Har du någon sån här hemlighet till det, eller hur går det till? Nej, jag har inte två barn då. nej, men jag skulle säga så här att när det kommer till mina stories som jag gör varje dag, så gör jag idag dem i liksom stundens hetta. Det är ju liksom när antingen någonting pågår, filmar jag det. Det behöver inte vara liksom superperfekt när man ska göra en story. Där tror jag att kanske många går bort sig, att de tänker att allting man gör måste vara liksom 100% och liksom bästa bilderna, bästa videosna. Men stories är ju väldigt mycket med de som redan följer dig, som vill veta vad du gör för verksamhet och hur dagarna ser ut. Så skulle jag se storiesna som. Inläggen kan man kanske då försöka lägga lite mer energi på, men mina stories där bara kör jag. Testa till en början. Många kanske tycker det är jobbigt att prata framför en kamera, men när man väl har gjort stories, jag vet inte hur många stories jag har gjort om man skulle börja räkna, men det är ju galet många, och det har regnat och det har
varit alla möjliga situationer när det blåst och micken inte funkat och ja, det är bara att testa och köra. Men de gör jag liksom under tiden, under loppets gång, och många av storiesen gör jag när jag är på väg hem, när jag liksom ska stänga ner studion och släcka. Då kör jag en story och det tar ju liksom ingen tid, det är ju en minut av min tid. Och det har definitivt alla till övers. Sen så gör ett inlägg, då får man kanske försöka ha kanske ett schema. Kanske är bra att ha en struktur och inte alltid bara ta allt på uppstuds. Ha någon form av tanke när hur många poster vill jag göra, när ska jag göra dem under veckan. Så sätter man någon form av tid till det, då är det ju klart lättare att få det gjort. Henrik, har du några inblickar här? Jag menar, du är också relativt liksom flitig på liksom din frekvens och de grejerna du har gjort de senaste månaderna. Har du några hemligheter bakom liksom den tidsfaktorn här? Nej, men jag tror att vi är tillbaka lite grann på det webbinariet vi hade tillsammans med Niklas Arvefjäll när vi pratade om online coaching. Att allt det du gör i den här, eller om du gör det på datorn eller vad du gör, alltså det måste också in i schemat. Kanske inte din en minut story när du stänger ner och kör en liksom macken, hej då macken, vi ses imorgon. Det behöver planeras in och det behöver ju läggas på sån tid. För det som är bra, det är ju att du behöver inte vara, har du bara lite material, vad det nu än må vara, så behöver du ju faktiskt inte vara i studion. Alltså du kan ju lägga in det här en morgon i veckan efter frukost innan jag åker till jobbet. Så går jag upp en 20 minuter tidigare och så gör jag det här innan jag åker till jobbet. För du har ju det kontoret i fickan. Du behöver inte vara i studion. Du behöver inte liksom sätta dig på kontoret och koppla upp allting. Utan det där är ju så jäkla mycket mer lätt administrerat när man väl får en egen rutin på det. Och sen så tror jag att man skulle bli bättre. Jag upplever ju själv att jag har enormt mycket bättre möjligheter om jag tar vintern där man har lite mer luckor i schemat. Alltså så här, där vintern är lång. Och så skriver man bara lite texter. För man vet ungefär vad man ska göra. Alltså planeringen för en golftränare, det har man ju lagt. Alltså, man vet ju när juniorträningen börjar, så vet man när vårkurserna börjar, så vet man vad man ska ha för events. Lite sådär halvdant. Man vet att man brukar ha ett putter-event under sommaren. Ja, men skriv en grundtext till varför vi vill att folk ska komma på puttningshelg. För att då blir det mycket lättare sen att ha det i bagaget. Så texterna behöver ju inte passa exakt till bilden, utan texterna kan ju vara ganska generella. Absolut. Jag tror också mycket på det här liksom, återanvända också en del grejer man gör. Har man skrivit en bra text och man kanske tycker att men den där var inte så många som såg, fick inte så mycket interaktion på det här inlägget, men posta det igen då. Kanske inte nästa inlägg du gör igen då, men kanske om 10-15 inlägg, då har folk glömt vad du postade för 10-15 inlägg sen. Så att den tror jag är bra på att använda sig, göra bra texter, precis som Henrik säger, ta vintern till den tiden att göra bra texter som man dels har på sin hemsida, som man kanske då kan återanvända in i sociala medier, så att har man gjort någonting bra på sin hemsida då kan man ju använda det till de sociala medierna. Så gör vi lite. Vi har mycket texter och copy på vår hemsida som är gjort och det försöker vi använda in i våra sociala medier. Och det är ju lite grann det att man går ju bort sig lite grann i att man tror att ja, men det står ju på hemsidan. Så det har ju folk koll på och så är det ju faktiskt inte. Utan man behöver skicka folk korstrafik liksom genom alla sina kanaler för att få dem att läsa det någonstans. Det spelar ingen roll egentligen var det är någonstans. Men många lägger ju ganska mycket bra officiell, i alla fall tid på officiell information på hemsidan. Så använd de texterna. För att summera här då så kan man ju säga liksom att prioritera, framförallt att man lägger in det i kalendern. Jag är själv en sån där slavisk kalenderprofil, att liksom, finns det i kalendern så gör man det, finns det inte så finns det inte. Så att lägga in det strukturerat, att nu ska det liksom göras grejer. Var bra på att ta liksom, under lektionstillfällen att fånga material och gärna så att man har en liten bank och sen att
vi kallar för återanvända, eller i ett term som man använder i marketing, så att säga, på engelska, det är recycle eller återvinna. Och det är helt okej att återvinna content. Man kan också tänka att man lägger ner en bulk med tid en måndag förmiddag. Och då kan man ju både använda det som ett sociala medieinlägg eller flera. Jag kan använda det i mitt nyhetsbrev. Så att man liksom, man behöver inte skapa inlägg överallt och göra allting, utan vara bra på att liksom, oh, den här var jag nöjd med. Och då kan jag använda den både inläggsmässigt, jag kan använda den som en story, jag kan använda den som i mitt nyhetsbrev. Så att man liksom blir effektiv på det sättet. Så planering och tid, för att det är egentligen en absolut en viktig del, så att man liksom får man in den här rutinen som till exempel William har, så blir det mycket enklare. Då är man ju direkt där och tar upp telefonen. Men ibland kan det vara så här, just det, glömde ta bilder och sådär. Och det händer ju absolut alla, så det är inga konstigheter. Du nämnde här med krav, så här med liksom, men du pratade tidigare där William om det här med, ja men till exempel, vad ska man ställa för krav på sina inlägg? Men kan man bara idag, tidigare kanske när man pratade Facebook och sådär, men då var det lite, ja men man var liksom såhär, det här äter jag just nu och nu är jag ute och tar en promenad och lite såhär, utan på, kan man säga, när vi lägger upp stories, men då kan det vara lite mer spontant. När det är inlägg så är det lite mer strukturerat. Vad har du för krav när du liksom sänder grejer, om man säger så? Oj, nej, men den förändras lite såklart. Med, vi försöker göra det bättre och bättre varje våra inlägg. Liksom. De försöker vi hålla till bra texter med bra matnyttig information. Storiesna, då är det ju bara... Där går det bananas liksom ibland. Kommer mina juniorer in och har gjort en eagle så i regnet här, då gör vi någonting kul med det. Men inläggen på, som vi postar på Instagram och Facebook och även TikTok till viss del, så är det videos och texter som är bra. Försöka använda sig av, är det videos som en bra ljud, gärna mic. Sådana delar, så att det ska vara bra kvalitet på inläggen. Sen så gör det väl ingenting om det blir någonting fel här och där. Ni ska inte vara, man ska inte bli rädd nu att det här måste vara skitbra. Och det är inte så att gör man fel i 4 veckor nu så är det ingen fara. Liksom. Det, gör du bra i 4 veckor efter det så kommer folk ha glömt vad som var fel innan. Sociala medier går ju snabbt. Så att gör man bra saker och stories, så kommer folk ge det. Stories går ju snabbt. De är ju borta för 24 timmar. Ja, precis. Så att så är det verkligen. Henrik, där har ju du liksom, om man pratar om krav, om man säger så. Du har ju byggt en ganska intressant, alltså på återigen, det finns så många sätt att göra det här på. Så att det vi vill skapa till alla som är med och tittar och liksom inspirera, så att det finns olika vägar. Henrik, du har gjort en jättespännande, så att säga, serie här där du har brytit ner liksom den här utvecklingscirkeln, och så har du brytit ner varje kapitel eller varje del. Så det här är ingenting som har gjorts på en kvart. Så här ser man att du har lagt ner lite tid på det här och så vidare. Berätta om lite bakgrunden kring det här. Nej, men jag har ju, eftersom jag har så många olika verksamheter igång, eller vad man ska säga, så tänker jag att jag vill att vårat eget bolag H2 Golf & Coaching, att det ska vara en utbildande plattform. Jag vill att det ska vara liksom texter med lite eftertanke, och jag vill att det ska vara liksom där man kan gå in och där man kan nästan se det som en liten mini hemsida fast den snurrar i sociala medier. Så jag har bestämt en ganska strikt grafisk profil i det vi gör. Varannat inlägg är en bild, varannat inlägg är någon form av en textvariant. Det kan ju vara en bild på ljudet, men man ser att det är ett grafiskt inlägg i alla fall. Och så varannan är en bild, och så har vi valt att ta det i en svartvit färgpalett just nu för att liksom man ska kunna använda bilder som är tagna i lite olika sammanhang och ändå få det se ganska lika ut utan att behöva lägga jättemycket tid på bildbearbetning, för jag är inte så vass som Ville är på det till exempel. Det här med filter är skitbra, och då är ju svartvitt något som är ganska lätt. Sen kanske det inte poppar så mycket, så det här kanske inte hade varit en smart grej att göra på en
en sida eller ett konto där man har mycket juniorverksamheter där det smäller och donar alla, då vill man kanske ha lite mer färg och lite mer pop. Men det här kändes liksom som en ganska sober linje att gå, och då funkade med svartvitt på bilderna. Och sen att man håller liksom en tydlig linje i att har vi bestämt att det är vartannat inlägg, så är det vartannat inlägg. Och så får man bygga efter det. Sen rätt eller fel, som Wille sa, det är ju inget facit. Alltså jag är ju helt, det enda jag är helt säker på det är att alla inte ska göra så här, utan att ni ska hitta ert eget. Så man kan säga att grundrekommendationen på det här liksom kravställandet för alla som lyssnar är ju att ett, man får ju något sätt sätta sina egna krav liksom, om man vill ha lite. Det finns ju också, man kan köra lite mer komedi som vissa, eller lite mer komisk, man bjuder på sig själv, och det kanske passar en viss typ av målgrupp. Man kanske då när det gäller stories kan vara lite mer relaxed, lite mer in the moment, och när det gäller inlägg så kanske rekommendationen att men här har vi möjlighet för att reflektera, tänka på texterna, tänka på bilden och sådana saker. Så att där finns det lite olika spår. Men om vi pratar målgrupp, Henrik, du nämnde juniorer, precis. Om vi har till exempel vissa här, och det är ganska widespread. Det kan vara att jag jobbar på en klubb där det liksom, klubben har sitt sociala mediekonto. Och sen så har jag kanske min verksamhet. Och man kan sända lite från båda. Hur gör ni för att liksom nå era målgrupp? Du nämnde precis, jättespännande här. Ja, men om jag har en juniordel, där kanske jag ska ha en annan typ av setup, medan om jag skjuter mot så att säga mina medlemmar eller mina kunder eller mina presumtiva kunder. Hur tänker ni, hur går era tankar här kring det här med målgrupp, om man säger så? William, om vi börjar med dig. Nej, men jag skulle säga att det är väl, alltså det är ju viktigt att själva bild eller video pratar med den målgruppen man vill nå. Så att om man, eller oavsett vad det är för typ av sak man gör, om man ska lägga ut om en golflektion, så kanske man inte ska ta en bild på en green liksom. Utan då kanske försöka få lite mer grejer som verkligen matchar. Ibland kan jag se inlägg på, som en del tränare gör, där det känns som att texten matchar inte inlägget kanske helt. Och då kanske inte, man tittar ju ändå på bilden först och sen så, aha, den här. Och sen så börjar man läsa texten. Och får du en hel fel match på en vacker golfbanebild och sen så vill du prata om dina nya kursupplägg som kommer här, då kanske inte det blir en bra match. Så att det är viktigt att bilden matchar texten, och är det då juniorträning så är det kanske bra om det är en bild på någon form av du med en junior eller med en juniorgrupp eller vad det nu kan vara. Så att vi la ut det här i häromdagen om vår knatteträning, och då ska det vara mycket om att det är roligt och kul, så vi tog bilder där vi i alla fall skrattade och log liksom. Det kan vara liksom så att det ser ännu mer roligt ut. Sen kanske man jobbar med en elitnivå på en elitgrupp med juniorer, då kanske man vill ha lite mer att det ser ut som man jobbar mer med detaljer, mer fokuserad träning. Så att man måste ju prata på lite olika sätt när man tänker kring bilderna, tycker jag. Och det är ju samma med videoformatet, skulle jag säga, att om man kör en juniorträning så funkar det ju förmodligen bättre med telefonen i handen, storyformat, filmar man själv är med i hörnet och filmar över axeln så här och junioren är i in the moment, än att du ställer upp en junior och gör en intervju med mick så här. Det blir ju stiltigt. Ja. Men samtidigt kanske det är precis så du ska göra om du ska marknadsföra ditt största lektionspaket för 10-15 tusen. Att här är det faktiskt det här och det här, det här passar dig som är ute efter det här. Så det är också miljö. Hur tänker ni det här då, om man tänker sig liksom, vi har målgrupper, ska man ha olika konton för olika saker eller ska man samla app i ett konto och sådär? Jag vet att jag har vissa åsikter kring det, men hur tänker ni? Vi har ju VM-golf, och sen så har ju jag min egna liksom kanal William och G, och samma sak har ju Västerö. Så att vi har ju tre konton, kan man ju säga. Om man nu ska, för vi använder inte dem så mycket till det privata liksom, utan det är mycket kring kommunikationen. Jag tycker att det kan vara smart att
när man lägger ut så kan man ju samarbeta till exempel, så du kan få ett inlägg att gå i två som vi gör ibland när använder till exempel när Kinexit då lägger ut någonting. Vi hade något sånt inlägg där jag var med och samarbetade det inlägget med mig, så kom det upp på min profil också. Det kan vara ganska smart om man vill lägga ut någonting och sen få det in där på sin akademisida, om man lägger upp som golftränare, sin egna privata golftränarsida. Så att jag, för många konton vet jag inte om det kommer ge så mycket effekt. Det är väl ändå bra att bygga en liten följarskara. Henrik, några reflektioner där? Nej, inte mer än att jag själv tycker att det är trassligt med många konton som jag själv har. Så att jag är väl ett ganska bra exempel på att jag själv tycker att det blir lite problematiskt ibland att lista ut vad jag ska göra var. Min rekommendation är keep it simple. Är man precis i startgroparna här, håller till ett, ska ni då duplicera, för vi kommer komma till nu kanske, vilket är bra läge, så kan vi prata lite liksom det här med planeringen. Om man ska komma med något konkret, vilket vi tycker är alltid lika kul liksom, att liksom vara lite konkreta och inte bara prata liksom runt saker och ting. Men när vi pratar planering så finns det ju en mängd olika sätt att göra det här på. Det här är bara ett sånt här enkelt exempel på hur man kan göra det på. Det vi gör på Kinexit är i alla fall att vi har typ som en Excel-fil. Och då har vi teman kan man säga. Vi har ju olika typer av konton, men vi har ju liksom hittat en rutin för det. Men om man bara har ett konto så kan man helt enkelt bara sitta ner kanske, om det är en måndag morgon eller om det är en söndag kväll, och så tänker man så här, vilka teman ska jag då ta upp för den här veckan? Så man har till exempel då, i det här fallet så har vi våran Kinexit coach-sida, och så kan vi då lägga ut, här vill jag då nämna i de här delarna. Och det här skulle kunna vara någonting som man då anammar, att man liksom, okej, vilka ska då, vad vill jag säga för någonting? Man behöver inte vara för detaljstyrd, man behöver inte vara för mycket, utan kanske bara stora block. Det här vill jag liksom göra och det här vill jag posta. För om man tänker på det, om man då har som mål, vilket alla kan kanske ta del av, så kan man ju säga att jag skulle vilja göra tre, så att säga, inlägg i veckan med start 1 maj. Vi ska göra det här då under ett kvartal. Det är alltså 36 inlägg som vi ska då försöka producera. Och det här är utöver då om man då tänker om man inkluderar stories eller inte. 36 kan vara så här, oj, det här var ju tungt liksom. Hur ska jag komma på 36 inlägg när jag knappt kan få till ett? Ett tips kan vara att man delar upp de här 36 inläggen i olika kategorier. Och att man roterar de kategorierna. Så att på måndagen eller det första inlägget, då kanske det handlar om golfsvingar. Vi vet ju att det finns extremt framgångsrika tränare. Den danska tränaren som jag alltid glömmer vad han heter. Vad heter han, mina herrar? Andreas Carli. Andreas Carli. Han har ju skapat en väldigt framgångsrik konto. Man bara ska utgå efter antal följare. Han lägger ju precis bara upp golfsvingar. Så där kan man ju tänka sig liksom att jag lägger ut en film där det kan vara en elevprogression. Det kan vara en film. Det kan vara ett sving. Någonting där inom golfsvingar. Det andra temat kan vara till exempel utbildande. Det kan vara swingtips, det kan vara utrustning, det kan handla om en viss övning, det kan vara golf fitness. Och sen det sista kan vara lite nyheter. Här skulle man vara väldigt så här, tydlig med liksom, så här, vilken form av nyhet. Det kan vara antingen att man har en nyhet i shoppen eller erbjudande, eller man släpper en ny kurs och så roterar man de här delarna. Då är det egentligen bara 12 inlägg på respektive tema. Så det behöver inte vara för tungt. Det kan vara egentligen bara att... För mig, om jag skulle ställa frågan till er två, liksom så här, skulle ni kunna ta fram liksom 12 tips utbildningsmässigt? Det skulle vara ganska enkelt, va, för er, om jag bara bad er göra en lista här och nu. Ja. Ja, gud ja. Det är inte speciellt svårt. Och det här är någonting som jag tror man kan göra för att komma igång. Man kanske jobbar med dem. Någonstans är vi alla trygga golftränare. Vi är det vi är passionerade över, det vi vill hjälpa våra golfspelare med. Och börja där. Och så kan man komma igång med andra delar. Så jobba lite mera styrkor. Om man pratar lite kring, som säger, vi har ju också det här temat. Vi har ju nämnt lite kring det här med TikTok. Vi har sociala medier. Som, liksom, vi har alla de här olika plattformarna.
Vad skulle ni säga, liksom så här, vilka plattformar eller verktyg bör eller kan man använda i de här lägena? Ska man finnas överallt eller ska man fokusera, om vi börjar med sociala plattformar, ska man finnas överallt eller kan man fokusera på en eller ett par? Nej, man behöver väl inte finnas på alla ställen, men det kan ju vara bra att, det beror ju på vart man står. Har man inte knappt något konto än så är det väl att man börjar någonstans och skaffar sig konto. Sen så kan man ju sagt vad, det går ju att posta där du postar på Instagram, kan du ju bara klicka på en knapp så postas det samtidigt på Facebook. Så då är det liksom ingen tidskrävande sak. Sen om man då ska göra TikTok då kanske man behöver ett konto där. Titta lite vart man har sina kunder också, vilken målgrupp, men vi börjar ju se att den högre åldern, de börjar röra sig på alla de här plattformarna nu. Det är inte så att juniorerna hänger på Instagram och definitivt inte på Facebook. Så att, nej, men det tycker vi då, plattformsmässigt så. Men sagt, vad tror du, precis som du sa, keep it simple, ha ett konto till en början om man nu ska komma igång med det. Ett konto på några av plattformarna. Där är det ju, eftersom Facebook och Instagram är så här genom Meta, så är det ju, man får ju två plattformar i samma paket om man väljer att starta där. Ja. Mm. Hur går tankarna då? Jag menar, Henrik, det är inte så att du sitter med en specialprogram när du bygger dina bilder. Jag såg att du hade en liten, om man går tillbaks dit till den bilden, så har du lite så här designmoment. Du sa ju att du har inte så mycket tid och sådär. Och William, du använder också lite olika typer av delar. Om man skulle komma med lite tips till gruppen, liksom så här, vad kan man tänka sig använda för någonting för att spara tid eller skapa lite bättre, så att säga, vi pratar bilder är en viktig del. Hur kan vi liksom skapa lite bassare bilder? Hur kan vi göra grejer som inte är för, alltså jag vill inte spendera 4 timmar på ett inlägg, då liksom det går inte, då tappar man hela moment. Så man vill ha lite effektivitet. Vad har ni för liksom, om vi ska ta den här listan som vi producerade lite, William, vad använder du för någonting för att spara tid och så vidare? Ja, men det är just när det kommer till återanvändning, att man bygger upp någon liten form av profil, att inläggen, jag försöker ha någon form av liksom ram runt om för att få en liten profil på dem med loggan i något hörn. Sen så kan man bara återanvända de här grejerna och sen byta ut själva bilden på dem då, så får man ju samma profil på dem och behöver inte liksom göra om designen varje gång. Jag använder Adobe Express för den delen. Canva funkar ju lika bra. Så det är bara något form av sånt här, lite enklare. Jag gör det i telefon, så att jag gör oftast i min telefon när jag ska göra de inläggen. Sen använder ju, det är egentligen bara en uppsättningstid på liksom några minuter och sätta ett konto på Linktree. Det är ju en väldigt smidig sak att kunna använda på sina profiler, så att när man har en länk i sin biografi på Instagram-profilen, så när man klickar där så har man då ett, ja men titt, så snyggt, till höger där då. När man klickar där, ja, så kommer man in i den här profilen där man har då massa olika länkar lite snyggt beskrivet, så att då kan man länka till både sin, kanske, ja, om det kan vara en lektionspaket, och man vill även länka till custom fitting-sidan på sin hemsida. Man kan skjuta mot olika saker då, vilket tycker jag är kanon. Sen text till video. När jag gör mina videos, jag har mic och använder mig av någon av de här olika som finns då. Jag använder mig egentligen av alla tre, men det är bara att testa någon av de här captions eller mix captions eller clips, vilken som funkar bäst för er. Men då får man texter via AI bland annat då, som hjälper till att ta fram texter på svenska. Funkar jättebra. Och man får bara göra små justeringar då. Den kanske inte alltid tar live-vinkel, kanske inte tar rätt. Det är någonting annat. Om jag pausar där en sekund då, bara så att man förstår det, text till video, du är alltså, för er som inte riktigt känner till det, om man bryter ner det lite kommer att förklara. Man märker det väldigt många gånger idag, när folk följer sociala medier och tittar på en film, så är man oftast i sådana här sociala tillställningar. Till exempel man sitter på bussen, man sitter på tunnelbanan, man sitter i en bil. Och majoriteten av tillfällena märker man att ljud tittas på, eller förlåt,
video tittas på utan ljud. Och det händer väldigt ofta, det är lite av en trend just nu. Och därav så har ju det uppkommit såna här plattformar eller appar där man då helt enkelt kan trycka in sin film. Och genom då så kallad AI så kan man få fram textad, så att säga att man, det man säger blir textat. Och det är ett väldigt effektivt sätt att få fram sitt budskap när folk inte har det. Det är verkligen, verkligen, ett, om man vill hålla på med video och få fram sitt budskap, så är det en helt, helt trend att göra så. Ni kommer säkert märka det när ni ser många som följer det. Men ett hett tips, ni behöver absolut inte känna att ni måste börja med det, utan kom igång. Men trenden är just nu att väldigt många tittar på film. Det är egentligen de mest liksom, naturliga delarna som är. Men att man inte har ljud på, så då är det ett bra sätt att nå ut. Fortsätt, jag skulle bara förklara. Nej, men det var en jättebra förklaring. Sen så, texterna försöker jag ha, jag har dem i anteckningar. Jag har med något form av dokument, någon form av mappstruktur som har sina anteckningar. Så att, eller sina texter till inlägg helt enkelt. Då. Bra uppstrukturerat på något sätt. Och använder sig någon form av, som tyckte att din var jättebra exempel, Chris, där, men ha någon form av grov planering. Och som sagt var, mikrofon till videos. Ganska mycket lättare att få de här AI-texterna om man nu vill använda sig av sådana. Att få sådana funka bra, så det behöver man gärna mikrofon och ja, desto tuffare dialekt, desto tuffare blir det. Vad säger du, Svärd? Ja, nej, det finns inget AI-verktyg än så länge som hör vad jag säger. Men det kommer väl. De blir väl bättre och bättre, antar jag. Absolut. Så man behöver alltså inte ha en värsting kamera. Det räcker med ens telefon. Det räcker med, man kan också bara ta bilder. Behöver inte ha något sådär, utan vill man liksom, om man kommit igång och märker att jag skulle vilja lägga ner lite grafisk design, Canva och Adobe är jättebra delar. Du kan ha färdiga mallar. De har också jättemycket bra färdiga mallar klara som man bara kan klistra och klippa in, så man slipper uppfinna hjulet. Och återigen med Linktree, det faller inte på att man inte, om man inte har det. Men har man lite då, till exempel att om jag har släppt en kurs, lägg upp den kursen här så att man liksom kan, eller länk till hemsidan eller lektionspaketen så att folk kan komma åt dem. Kom ihåg att på Instagram kan man inte klicka på länkar i ett inlägg, utan det måste hänvisas då till sin så kallade bio, som det kallas för. Och den bio-knappen hittar man här. Så det är den de klickar på då under sin beskrivning. Och sist nämnt då liksom, finns det lite planering. Men när man gör det texterna, så är det bra att använda program så man kan få lite hjälp med sin stavning. Jag gör missar, jag gör det ofta, inga, det är liksom det vad det är. Men så att man inte gör några så här vanliga slarvfel, för det är inte så här jättekul att läsa när man ska göra en hel del inlägg. Så ett litet tips från oss då, då för att liksom verktygsmässigt, men kom ihåg, börja lågt. Ni behöver absolut inte ha allt det här, utan kom igång, och det kan ni göra redan imorgon. Liksom. Henrik, har vi missat någonting på verktygen? Nej, det tror jag inte. Jag tittar ju mer på den här, alltså den stora skillnaden när man spelar in videos, om man vill spela in videos i en förlängning för att ha till coaching, alltså online coaching eller bygga kurser eller någonting sånt här, så är ju mikrofonen jätteviktig. Och det finns ju verktyg, alltså det finns ju mikrofoner som pluggar in i telefonen, sån har jag, men det finns också appar, typ en app till iPhone som heter Movie Pro, där du tillåts använda dina AirPods som mikrofon, alltså att den går på en Bluetooth-mic. Det gör ju inte den vanliga kameran på samma sätt, då kan man inte använda och snacka i AirPodsen. Så att hitta vägar till en början där man får ett bra ljud om man ska ha video. Det tror jag är en nyckel. Och som sagt, kör ni det i stories, då är det okej om ljudet är lite sådär. Det var som du sa, Wille, innan. Det har regnat och det har blåst och det har varit liksom... Men det är lite charmen i det hela också när det blir på story, att det är lite avskalat och lite i stundens hetta. Ja, exakt. Hörrni, vi börjar närma oss lite slutet på detta. Och jag menar, du har ju kommit en bit på vägen, William, i det här fallet. Och man, det är sällan, oftast desto mer man vet, desto mer inser hur lite man vet. Men
någonstans det du har hunnit göra, det har byggt upp erfarenhet och gjort många, alla, jag har gjort jättemycket misstag på vägen, det gör vi alla när vi liksom testar nya grejer. Om du hade kunnat backa tillbaks bandet 10 år, liksom, vad hade du gett dig själv för råd, om man säger så, till din 10-åriga, när du liksom har startat och kommit igång med de här delarna? Oj, men det är väl lite det som är grejen med sociala medier, som jag sa tidigare, att allting är ju ändå bara att börja med idag egentligen. Jag skulle kunna ändra om allting imorgon och sen så gör vi på ett annat sätt. Så att det är det som, allting går så snabbt i sociala medier, så man behöver ju... men om jag hade backat tillbaka, jag hade kanske försökt att ta ännu mer liksom bilder på, men nu tänker golfträning, golflektioner, så att man skapar mer och mer material som man har i sin liksom bildbank. Ta bilder in mot studion istället för att man tar bilden på eleven i motljus och sen ut på ranchen, så kanske man ska ta inåt om man har en massa intressanta grejer i sin studio man vill visa upp. Det kan vara ett bra knep, så att man bygger upp mycket olika bilder och sen även texter på både hemsida och till sociala medier, så man har en stort bibliotek med massa inlägg, och sen kan man bara snurra runt de här och tweaka de inläggen, så skulle man kunna bygga upp ett antal bra texter, skulle det vara kanon att kunna bara snurra runt dem. Mycket bra. Bilder, ett hett tips. Ta nuläges, och har man ett bibliotek som man kan använda av, det skulle jag säga är ett väldigt bra tips som jag tror alla vi kan ta del av. Hörrni, lite sista delen här, om man säger så. En del som är viktig, liksom, lite mätvärden då. Alltså, om jag sätter igång, jag kanske bara får, om jag vissa stirrar sig blinda på likes, liksom. Om jag bara får 2 likes, ska jag lägga ner det här då? Eller liksom, så här, vad är era tips till mig som liksom kommer igång med den här process? Ska man jaga likesen? Nej, det skulle jag inte säga, utan det är bara mata på med information och texter. Vissa inlägg kommer få mer spridning. Ja, där ser vi lite skillnad. Ett inlägg kan få 10 gånger så mycket likes, men det är inte det som är grejen, utan återanvänd och fortsätt bara publicera. Skit i likes och följningsskaran, utan har man 14 stycken personer som är verkligen dedikerade följare till det, som du har lektioner med och sådär, så är det mycket viktigare än att du har 100 stycken bara en tar lektion. Så att det är ju värre om de följer man har, och kommunicera mycket med dem och interagera mycket på inläggen, tycker jag också då. Inte bara kanske bara lägga ut någonting, utan svara även på kommentarer och sådär, så att det tror jag också, för en tränare som vill komma igång med sociala medier, interagera med andra tränare och kommentera dina elever som följer dig, deras poster, om de lägger ut en bild från golfbanan, så att man, det liksom är inte ens så att du behöver göra ett inlägg för att ta någon tid, utan kommentera andras inlägg och interagera med andra, så kan det också ge mycket bra spridning. Ja, nej, jag håller med där också, och ska man titta på någonting så kan man väl titta på den här lilla siffran som man kan hitta i plattformarna på hur många som har nåtts av ditt inlägg. Det skulle kunna vara någonting att titta på för att kanske se lite grann hur man själv ska styra saker och ting. Om man märker att fast jag la upp ett inlägg och så nåddes det av 50 pers, och så märker man att om jag lägger upp ett inlägg och samtidigt delar det i min story, så är det 150 som har tittat på det. Ja, men då har du en liten framgångsfaktor där, att okej, varje gång jag lägger upp ett inlägg så ska jag knuffa in det i storyn också. Det tar ju 3 sekunder att göra. Och på så sätt sprida det mer. Och det är väl lite grann så trenden går, att det tittas mycket, mycket mer än det gillas. Ja. Och i det läget då kanske, om man vill ha ett siffror, om man är som jag som gillar siffror och vill ha siffror på allt, alltså titta på hur många som har sett det. Det är ju mycket, mycket mer värt än hur många som har gillat det, skulle jag säga. Man skulle kunna använda sina kopior, som vi kallar det för i de här mätvärden, till att se vad folk tycker om. Och det är också en sån del, liksom, att man visar delar. Man märker kanske att oj, de här fick betydligt mer spridning. Men återigen, det är mer hygienfaktorer. Stirra inte blind på de här och låt inte stoppa er från att liksom göra grejer. Utan det är lite the sum of all parts, eller summan av det totala.
inlägg, det är utskick, det är liksom, när, det, allt det här kommer liksom skapa den totala helheten som är väldigt, väldigt viktig idag. Mina vänner, den här timmen gick ju väldigt, väldigt, väldigt fort. Otroligt givande. Hörrni, vad tyckte ni? Vad tyckte det var kul? Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var givande och någonting du kunde ta med, lite tips här och var. Lägg gärna en liten kommentar i chatten om ni har möjlighet för det. Alltid uppskattat. Mina vänner, jättetack för idag. Otroligt lärorikt och kul att ni delar med er och kommer med inflikar och sådana saker. Något sista ord eller någonting som ni vill tillägga? Ja, men, tack så jättemycket för att ha fått vara här och snacka då. Och ja, men, tipset är väl lite att börja med det man känner sig bekväm med. Känner man sig inte bekväm med att skriva, använd video. Tvärtom, gillar man inte video, skriv och ta bilder. Så att gör det som funkar för er, skulle jag tipsa. Enkelt. Bra summerat. Henrik, någonting som du vill tillägga? Nej, det är ju precis det som Ville säger, att det finns ju så många möjligheter, så gör det som ni själva känner lirar med den ni är. Börja i den änden, försök inte hitta på någon, börja inte med att försöka uppfinna en karaktär som är snygg på video, för den kommer ni ha svårt att hålla, utan kör det som känns bekvämt. Mycket bra. Återigen, tack Dennis, tack Janiva, jättekul att alla är med, och stort tack till er återigen för att ni tog er tid och delade med er alla värdefulla tips och råd och så vidare. På återseende, vi ses snart igen i ett nytt webbinarformat, ha en fin torsdag, lycka till hörni allihopa med påbörjande här av säsongen, kör hårt och kom ihåg nu att komma igång med era sociala medier och er kommunikation. Det är otroligt viktigt. Ha en fin dag. Sköt om er nu. Tack snälla. Lycka till allihop. Ha det gott.